Leif Östling har gjort ett debattinlägg i Dagens Industri där han går igenom några myndigheter som man hade kunnat slopa bort. Ja, det kan jag ha pratat om det här tidigare, så vi ska gå igenom den här debattartikeln och prata om de här myndigheterna. Ja, det är kul att se att andra är inne på samma tema som vi är. Ja. Och Leif Östling ser ju då med sin omfattande erfarenhet inne på att man bör lägga ner pyttemyndigheterna och att det inte räcker med att byta generaldirektör. För han tar upp det att det är mycket diskussion om nu att man ska byta generaldirektör, men han menar att det räcker inte bara, utan det finns annat att göra. Ja. För mig som kommer från näringslivet är det självklart att chefsbyte ofta är en viktigt led i en verksamhetsutveckling. Mm. Och han har som sagt varit vd i Scania under lång tid och nu ordförande för Kommissionen för skattenytta, och han är ju känd då för det här uttrycket: vad fan får vi för skattepengarna? Ja, just det. Och det är ju verkligen ett uttryck som man kan säga om de här myndigheterna. Just. Det finns ju så många myndigheter som man, jag tror inte att någon som inte är jättepolitiskt insatt vet vad alla myndigheter är. Nej, precis. Det är ett, och det är en väldigt stor kostnad. För han tar upp det då att förvaltningskostnaderna i statens myndigheter har sedan 2009 ökat med 62%. Det är alltså 82 miljarder mer som går till lokala löner och omkostnader. 82 miljarder? Alltså vi ser här 215 miljarder. Var det nu 2021? Ja. Precis, 215 skattekronor. Skattekronor, miljarder. Alltså det är en enorm volym på det. Och det har som sagt ökat explosionsartat under både alliansregeringen då och Löfven och Magdalena Anderssons tid. Va? Men det har man ju också märkt att Socialdemokraterna gillar ju deras myndigheter väldigt mycket. Mm. De har ju blivit upprörda när Tidöpartierna har gått ut och sagt att man ska byta myndighetschefer. Ja. Och också så vill de ju gärna ha så många myndigheter som möjligt, känns det som. Varför tror du att man... Ja, hur kommer man fram till att man ska lägga så mycket pengar på det här? Precis, Östling kommer in på det. Men först bara säga att han vill då ha en gallring i myndighetsfloran. Det är ett roligt uttryck, myndighetsflora. Det är som en gräsmatta med massa ogräs. Och han menar då att 141 av 344 myndigheter har under 50 anställda. Och de borde man särskilt kunna titta på om de verkligen behövs. Och då kommer man in på det du var inne på, att många myndigheter har skapats av taktiska politiska syften. Att politiker vill säga, titta, vi har gjort något, vi har startat en myndighet. Istället för att lösa problemet ute i verkligheten så har man startat en myndighet. Och det har blivit en snuttifiering, eftersom ju mer myndigheter man har, ju mer avgränsat blir det ju det man håller på med. Så att det ger ingen bra effektivitet. Nej. Utan han vill då se en effektivisering. Dels ta bort då, många myndigheter, men också effektivisering av de myndigheterna som är kvar då. Och det är overheadkostnader då, IT-expertis, jurister, bokföring, HR-avdelning och kommunikatörer, nämner han, att det är sådana kostnader som har dragit iväg. Och ju fler myndigheter man har, ju fler kommunikatörer och så vidare får man. Och vad är nyttan, skattenyttan för medborgarna av det? Och jag tänker också att när det finns så många myndigheter, och som du säger, Socialdemokraterna varje gång det har varit något problem så säger man, men vi har startat den här myndigheten. Och så är det så många myndigheter som har under 50 anställda. Kan det vara att man gör det här för att bara slippa ta ansvar? För då kan man ju skicka, nej, men det är inte mitt ansvar som minister, det är Jämställdhetsmyndigheten. Ja. Och Jämställdhetsmyndigheten säger, nej, det är myndigheten för familjerätt. Ja, exakt. Och så skickar man det mellan. Exakt, nej, men det är ju så. Det blir ingen samlad bedömning, utan det blir snuttifierat som han sa där. Och han nämner de här myndigheterna. Vi har ju nämnt ett antal av dessa också i våra inslag tidigare, och de kan slås ihop. Han säger till exempel att Rymdstyrelsen och Institutet för rymdfysik borde kunna slås ihop och läggas på ett universitet där man håller på med forskning. Va? Och vad var det med han tog upp? Statskontoret, Ekonomistyrningsverket jobbar ju med nästan samma. Det borde kunna vara en myndighet med lite olika avdelningar då. Och då slipper man ett antal kommunikatörer. Man slipper, som han skrev, just det var om Folkhälsomyndigheten och Socialstyrelsen. De jobbar ju också med liksom lite samma sak där. Varför ska man ha två personer på podiet vid en presskonferens för att representera olika myndigheter? Det räcker ju med en, va? Det känns ju som att det hade gjort allting mycket enklare. Ja. Att man hade kunnat ta beslut väldigt mycket snabbare. För vi har ju, i Sverige så är det allt tar ju väldigt mycket lång tid. Ja. Och hade man bara tagit bort allting så känns det som att besluten hade gått snabbare kanske. Ja.
det, precis. Så vi får mer fokus på det som verkligen är meningen. Va? Mm. Så att när han summerar så säger han att den här reformen då, att kanske ta bort 141 myndigheter genom att slå ihop dem, det skapar ökad skattenytta för folket. Och det skulle visa, om regeringen gör det då, att man prioriterar de här frågorna i handling och inte bara ord. Mm. Det är sånt jag gillar att höra. Ja, det är bra. Och så påpekar han också att myndigheterna råder regeringen själv över. Här krävs inga riksdagsbeslut. Så att det är här bara att slå näven i bordet och sätta fart för regeringens ministrar. Men betyder det här alltså i praktiken att de kan ha ett möte imorgon och säga nu slår vi ihop de här fyra myndigheterna? Ja, precis. Sen börjar man ha en tidsspann då och så att man har tid att organisera om och avskeda folk då. Mm. Det ska ske med respekt naturligtvis för de som har haft det. Och han säger också att många av de som har sådana här jobb, de kan ju få nya jobb. Mm. Det finns ju efterfrågan på arbetsmarknaden av utbildad personal, så att de borde inte behöva hamna i någon längre arbetslöshet så att säga. Och då kanske betalas av det privata näringslivet istället för av skattebetalarna. Mm. Hur tror du att det här kommer tas emot? Om vi säger att om regeringen lyssnar på det här nu och börjar slå ihop myndigheter och ta bort myndigheter, hur tror du att det kommer tas emot? Dels av myndigheterna men också av vänstersidan. Ja, de både vänstersidan och de som har de här positionerna, de kommer naturligtvis att skrika och tycka att det är avveckling, och så skjuter de ju ändamålet, det goda ändamålet. Nu lägger ni ner verksamhet som syftar till något gott. Så att säga. Nej, det är det inte. Vi organiserar om och gör det effektivare så att skattebetalarna behöver betala mindre för det här goda ändamålet. Det är det handlar om. Mm. Sista frågan. Hur mycket tror du att man hade kunnat spara in av skattepengarna på det här? Är det liksom miljarder vi pratar om? Ja, Östling själv nämner ju utav de här 82 miljarderna som ökningen har varit, så borde man kunna ta bort en fjärdedel, tycker han, 20 miljarder. Jag tror ju att egentligen borde man ju backa tillbaks. 2009 var Sverige ett u-land när det gäller statlig förvaltning då. Nej. Så att jag tycker att 80 miljarder borde inte vara omöjligt att rensa ut, som skattebetalarna då kan få i form av bättre sjukvård, mer poliser, försvar eller skattesänkningar. Mm. Eller alltihop. Ja, ni där hemma kan ju avgöra. Vad vill ni att era skattepengar går till, om det kanske finns give or take 80 miljarder här att spara in på väldigt, väldigt många myndigheter? Tycker ni att vi ska låta borsten gå här, så får ni kommentera det under videon. Och så kan ni gå in och läsa det här debattinlägget på Dagens Industri. Stort tack för sammanställningen, Dick Eriksson, och stort tack för att ni har tittat på Riks.